Ska vi in här i garderoben och mer? Mm, nej. Det står ju öppet där. Mm. Vad heter det? Ska du käka pölsa där tills imorgon då? Det som jag gjorde i ordning. Anders får göra matlåda på det. Så får... Jag gjorde ärtsoppa och pannkakor också. Vi får se vad som finns kvar sen. Eller? Mm. Thank you.